Hej! Du kommer ihåg att du får en värdecheck värd 500 kronor att använda här på Arena Älvsborg när du blir elhandelskund hos oss på Trollhättan Energi. Det här erbjudandet gäller fram till den 31 januari. Så hör av dig till mig eller någon av mina kollegor så hjälper vi dig. Vi hörs!